papper i en påse. En påse som är röd. En påse som är röd. Min höna, hon heter Rebella. Hönan brukar jag lägga i en påse. En påse som är röd. Höna och steker lite lök. Sen lägger jag höneblandningen i en påse. En påse som är röd. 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 Jag har en vän, han heter Örjan. Örjan är väldigt otroligt mysig. När vi leker lägger jag Örjan i en påse. En påse som är röd. En påse som är röd. Sen är Örjan död. Är vi klara nu?